Ja, god kväll på er och mycket varmt välkomna ska ni känna er hit till Småland, till Vida Arena. Och Vida Arena, det är Växjö mot Leksand. Josefsson. Persson. Och här är läget! Armalis får vara redo för teckningen mot Kossila. Det är en vixel. Rakt i gapet och här får Gustafsson chansen! Armalis med ännu en fin räddning. Hugo Gustafsson med Lang som ju Zachrisson vet och har en fin skridskåkning och Lang, Lang! Leksand tar ledningen, Oskar Lang, lagets främste poängplockare som gör det på egen hand. Och det är borta ledning i Småland. Också den här matchen, Zachrisson. Zachrisson spelar fram till Lang! Och det är 2-0 för Leksand. Zachrisson och Lang återigen involverade och Lang är tvåmålsskytt. En tempohöjande passning till Josefsson som snabbt tar sig upp och hittar Ågren. Ganska rejält det här handledsskottet men rakt på Armalis. Cooper. Här kommer Joel Kjellman. Kjellman! Till Rieder Bengtsson! Bra tryck i det där skottet, Bengtsson. Men ett nytt försök. Och så är situationer lite överallt. Kossila får skottläge. Mantas Armalis med plockhandsken. Sätter sig ner på bänken. Och El Rosén! Robert Rosén, Växjö reducerat. Det blev ett hattrick i torsdags. Hur många blir det ikväll för Robert Rosén? Nästan framför Rieder. Bra jobb av Matt Cairo som höll koll på klubbor. Rosén. Persson. Bra tryck nu från Växjö och styrning Rieder. Och där är Jon Knutt som inte har tillräcklig fart där ut med runden. Carter Ashton, Oskar Lang. Och här har ju Norén en jättemöjlighet. Lang som framspelare, nära att han noterades för sin tredje poäng redan i matchen. Anton Johansson. Och här är Blickfält! Och han är helt fri, men han får ingen träff. Joakim Blickfält till Brian Cooper. Blickfält strax utanför Kossila. Försöker sprätta upp en backhand low. Johansson täcker två gånger. Koivisto till Bengtsson. Och den är där hos Armalis. Signalen kommer väldigt snabbt för spelare i målgården. Och då kommer periodens powerbreak. Spelare i målgården alltså, så därav kom signalen. Persson spelar Rosén, Armalis är där! Och det är mål! Ja, det fanns inte en sekund kvar. Men det är 2-2. Och vi är på väg mot förlängning i Vida Arena. Och är det då Kalle Kossila? Stinnen backhand fick ingen vidare träff. Heinemann till Matt Cato! Leksand får med sig 2 poäng ifrån Småland. Matt Cato är målskytt för andra matchen i rad för Dala-gänget som får seger 4 till slut. Och får en poäng med sig från den här tillställningen.